Har du någonsin tänkt på att det finns saker i luften som vi verkligen kan se, höra eller känna? Och att det faktiskt kan påverka dig? Ett exempel på det är strålning. Den finns överallt, både naturligt i skog och mark, men även konstgjort efter att människor själva skapat den. Och vet du, vi utsätts på ett eller annat sätt för den varje dag. I vissa fall är den mer uppenbar. Som i en strålningsbehandling för cancersjuka, eller i en röntgenmaskin hos tandläkaren. Men en viss del av strålningen tänker vi sällan på, till exempel den som finns ute i naturen. Den kan vara strålning från rymden eller strålning i form av ljus. Strålningen kan ibland bli besvärlig för oss människor. Du kanske hör talas om kärnkraftsolyckan i Tjernobyl som inträffade för drygt 30 år sedan. Det var en olycka som ledde till att det spreds radioaktiva ämnen via nederbörd och vindar till andra delar av världen, även hit till Sverige. Men vad är då ett radioaktivt ämne, kanske du undrar? Jo, radioaktiva ämnen är ämnen som sönderfaller med tiden. Det betyder att ämnet skickar ut en partikel som är själva strålningen och då blir till ett annat ämne som inte längre är radioaktivt. Frågan som vi på Uppsala universitet nu ställer oss är hur fördelningen av de radioaktiva ämnena ser ut efter de här 30 åren. Därför vill vi göra en kartläggning av de radioaktiva ämnena i Sverige och jämföra med resultaten som togs fram precis efter olyckan. Har strålningen minskat lika mycket överallt eller mer i vissa delar av naturen? Och för att se det kan vi titta på svampar. Svampar är nämligen bra på att bryta ner och transportera ämnen i jorden. De radioaktiva ämnena har därför med stor sannolikhet samlats upp i just svampar. För att göra kartläggningen behövs det många provtagningar, vilket blir svårt för oss att genomföra själva. Därför ber vi om din hjälp. Om du kan hjälpa oss med att plocka svampar och göra egna mätningar kan vi tillsammans komma ett viktigt steg framåt med att förstå hur läget med de radioaktiva ämnena ser ut. Och så kan vi bedöma eventuella risker med strålningen i framtiden. Bra va?